Unkna atmosfären, det är precis som jag hade anat. Jag, en statlig skådespelare. Alltså, herregud, inte ens för att kasta vatten har jag gått in på krogar av det här slaget. Och här ska jag spela min pjäs Historiens djur. Men det är precis som om tiden stod still. Och nej, ja nej! Som om ni inte hade vetat att ni skulle komma idag. Det här är ju tröstlöst! Total kulturlöshet! Tröstlöst! Utsberg. Den statliga skådespelaren Bruscon. Här är Utsberg. Min komedi. Här! Men det är så kvavt. Det är så kvavt. Som skulle det bli oss. Sonja. Ja, det är vackert. Tänk. En sån känslig själ. I en sån här känslig kropp. Ja. Ni har väl händelsevis inte någon stol här. Nudelsoppa? Ja, självfallet. För det enda man kan äta här, det är nudelsoppa. Men inte för mycket fett. Det är ständigt dessa jättelika fettpärlor i soppan. Till och med i nudelsoppan firar landsorten sina triumf. Ni skulle varit med igår. Ja, herregud. Vi gjorde alltså enorm succé. Hur många invånare är det här? 280. 180. Igår i Gärsbollsoffan hade vi 830 årskådare. De betalade fullt biljettpris, applåderade lite entusiastiskt. Titta här. Ställ er här, får vi se. Raska på, ställ er där. Får vi se, ställ er, får vi se. Och så hoppa. Nej, inte tyngre. Inte så. Som en... Ah. Ett ögonblick, tystnad. Vi ska se här. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Alltså scenen igår i Gärsbollsoffan, den var icke heller större. Rena katastrofen, det är vad det här är. Egentligen inte för mig utan för min hustru. Hon är allergisk mot den här grisstanken för hon är lungsjuk. Så hur bra luften än är så har hon problem. Och ja, när allt kommer omkring så måste hon ju... Jag vet inte riktigt, så måste hon väl... Här, nej. Ja, här måste hon då stå och hålla tal till folket i Rom här. Förstår? Ja, då får hon för mig ligga i. Märker ni att varenda ord jag säger rör upp damm? Det är alldeles otroligt. Titta.
Ja, otroligt, va? Dessutom min komedis djävulska text. Excellens, touché! Va? Jag beklagar, det är någonting, min pjäs, det är någonting i stil med en skapelsekomedi. För att inte gå så långt som att kalla min pjäs för ett av århundradets stora verk. Min hustru, ja, hon har lider också av huvudvärk. Ja, själv så har jag problem med njurarna. Det är golvet. Titta, nej, vänta, vänta, kom här, titta, ser ni? Bara vi inte trampar igenom det här, förstår ni? För igår i Garsportsoffen var golvet alldeles nytt. Här är det ju ruttet och mörket. Du hast glück bei den Frauen. Dansas det inte här inne längre? So viel glück bei den Frauen. Det ser inte ut som det skulle ha dansats här på länge. När vill ni vara vänlig och sätta upp ett bord? Inte stöd, ett bord. Här på podiet. Titta på dekoren, det är fantastiskt. Titta, den består av nästan ingenting. Som ni ser, vi reser bara med en koppert och en tvättkorg. Sätt bordet där, mjukt och stilla. Titta själv, ljusförhållandena avgör saken. Ställ bordet där, där står det rätt, precis rätt för ögonblicket. Tystnad! Ja, det är fantastiskt. Ni ser, det är inte klokt, det är fantasi. Tystnad! Hopp! Titta, detta är magi. Men tystnad, alla! Så. Var jag än kommer, det är samma problem. Jag klarar inte av det. Mitt huvud blir förstört, jag klarar inte av det. Vad är det? Det skulle smaka, va? Nu! Jas. Ja, det kan man verkligen inte inbilla sig när man... Så då känner ni till det här... Vad heter det där? Sankt Radegund, ja. Var ligger det? En mil härifrån. Är det bara en mil? Nej. Tänk, vet ni att där blir jag... Nedslagen, jag kommer så väl ihåg när jag blev nedslagen. 1944 var det av ett sånt här charkuteribeträde, ja, som hade förväxlat mig med en vaxljustillverkare som lär ha varit hemma hörande i Mattikoffen. Och än idag har jag smärtor som förpestar mitt liv. Ja, mitt liv. Vad fan är mitt liv egentligen? Det är tämligen besvärligt som det är. Också utan den där episoden. Men då... Varsågod sitt ner. Långa strumpor hade jag på den tiden. Och på huvudet en linnekeps. Jag brukar kalla den för min lyckokeps. Eftersom jag snart kom på att det var en fördel att tänka med den här kepsen. För om jag ville tänka klart så satte jag på mig den här linnekepsen. Som jag fått ärva av min morfar. Tar jag av mig kepsen, då blir min pjäs förstörd, tänkte jag jämt under alla de här 9 åren som jag skrev på min komedi. Och det säger jag er, att får vi inte släcka ljuset vid nödutgångarna så spelar vi inte. Vad för slags människor är de här brandcheferna? Ja, men det är ju löjligt! Det är ju löjligt att det här är, vad heter det? Utspa! Överhuvudtaget finns en brandchef! Och just i den här hålan! Nu ska ni ursäkta att jag kallar er by, som ni säkert har höga tankar om, en håla. Men just i den här hålan! Finns det en brandchef som inte tillåter att vi släcker ljuset vid nödutgångarna i 5 minuter? Lyssna. Min komedis höjdpunkt här är just...
själva förutsättningen för att komedin inte ska vändas i sin raka motsats. Churchill, han vaknar på natten. Det är innan han dör, så ni förstår. Och det enda han säger är ordet Elba! Därefter blir det absolut mörkt. Alltså, fantastiskt. Men jag kan tala om för att min son Ferruccio, han är en alldeles fenomenal Churchill, i scenen med Stalin, då stampar Churchill, alltså min son, han stampar i golvet här. Och det vore ju fatalt om det här golvet gav vika, för då skulle åskådarna oundvikligen brista ut i skratt. Och det skulle betyda slutet på min komedi. Igår, här i Gaspolsoffen, ni vet, så stampade min son, alltså Churchill, han stampar i golvet här med sånt eftertryck så han gjorde illa ena benet, ända upp till knä. Oj, oj, aj, aj! Va? Men föreställningen avbryts inte. Det kan jag säga att min föreställning, den avbryts aldrig. Det uppstod en kort paus och jag som spelade, vad spelade jag igår? Jag spelade Stalin. Jag sa några repliker som vi ursprungligen hade strukit. Sen tog jag min son, lyfte upp honom och höll om honom. Alltså min son, jag menar Churchill då, jag höll och lyfte bar. Han är så tung, det gick inte, jag tog snarare och släpade ut honom. Sen gick jag framför idån, när ni vet när man går fram, för jag stod alldeles stilla, ganska rent och enkelt så, och det gick som en storm genom salongen. Det är faktiskt bara Shakespeare, Voltaire och jag. Uppslaget i min pjäs här, eller min... Vet ni var jag fick uppslaget? Det var när jag i Le Havre. Det var där i Le Havre som jag träffade min hustru. Ni vet, havet. Så det här, det var en, det var verkligen en kustbekantskap. Mon amour, hoho, en atlantkustbekantskap. Åh, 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 nej, åh, Bertrand. Ni försyndar er. Värt dig fan, det är fuktigheten här. Den dämpar allt här. Allt i den här salen. Det är emot det instrument som utgörs av den mänskliga rösten. Ni hör själv. Kli, kli, klar, det går uppåt. Det ska gå framåt. Kli, klar, klo. Och vad beror det på? Fukt, smuts, alltid. Titta här ser ni. För övrigt, titta. Jag kan tala om det. Redan när jag var... 14 år, då skrev jag ett utkast till den här pjäsen. Det är man, kvinna. Det är ett stoff som har liksom förföljt mig livet igenom. Ett slags världsteater, det tycker jag det är. Oegennyttigt tänkande. Jag vet, viss begåvning för teatern, redan som barn. Jag är född till teatermänniskor. Nej, jag är inte det. Jag är faktiskt teatermakare. Jag är det. Jag är en som sätter ut fällor. Rymde hemifrån. Örfilar, slag, pisk och far. Totalt ömsesidigt förakt. Men jag arbetar mig upp ända från botten. Säg åt den där brandchefen att det bara rör sig om 5 minuter. Ja, det är avgörande 5 minuterna visserligen. Men om det är slutet av min pjäs, inte är alldeles mörkt om min pjäs förstår. Men innan ni går till brandchefen så kan ni väl i köket säga till om nudelsoppa. Fyra nudelsoppa, om det går för sig så här dags. Ja. Ni kan servera min hustru nudelsoppan på hennes rum. Hon är fortfarande chockad. Åh, Utspa,
Det är säkert en förtjusande plats, det sa hon under hela resan hit. Men sen när hon fick syn på Utsbach, då svimmade hon. Men det är bra. Det är bra. Jag menar att hon drar sig tillbaks före föreställningen. För annars kommer hon inte ihåg sin text. Hela tiden glömmer hon texten. I åratal har vi spelat samma pjäs. Fortfarande glömmer hon texten. Och jämt på de avgörande ställena, det är som man kan bli vansinnig. Förlåt mig, ni kan ju inte veta hur svårt, nu säger jag svårt, det är att komma ihåg en sån här text. För att inte tala om att förvandla min text till ett konstverk. Det kan jag tala om för er. Min text är ett konstverk utan tvivel. Men det är kvinnorna. Att spela teater med kvinnor, det är en katastrof. Ja. Om vi är ärliga, då är teatern i sig en absurditet. Är vi ärliga, då kan vi inte spela teater. Är vi ärliga, då kan vi inte skriva en teaterpjäs, inte spela en teaterpjäs. Är vi ärliga, då kan vi inte göra någonting annat än att ta livet av oss. Men eftersom vi inte tar livet av oss, eftersom vi inte vill ta livet av oss, i alla fall har vi inte velat det hittills, vill inte nu heller. Och eftersom vi följaktligen inte har tagit livet av oss hittills och inte vill göra det nu heller, så gör vi vad då? Vad gör vi? Vi gör ständigt nya försök med teatern. Vi skriver för teatern. Vi spelar, vi skriver för den här teatern. Hur absurt och förljuget det än är, för det kan jag tala om för det. När en statlig skådespelare ska spela en kung, det är smaklöst. För att inte tala om när en statlig skådespelare ska spela en laggårdspiga, det är ännu mer smaklöst. Men alla skådespelare spelar gång efter annan någon de inte kan få. Därför blir det ju bara smaklöst. Därför är allting på teatern bara smaklöst. Eftersom skådespelare är de dummaste människor som finns, då blir det ju bara smaklöst när de till exempel ska spela... Ja, vadå? Schopenhauer eller Kant? Det spelade är det förljugna. Och detta spelade förljugna, det älskar vi. Då är den andan jag skrev min pjäs för ljuget, så spelar vi den för ljuget, så blir det mottagen för ljuget. Alltså, författaren är förljugen, skådespelarna är förljugna. Till och med åskådarna är förljugna, och allt detta taget tillsammans. Det är som jag sa i början, vad är det? Det är en enda stor absurditet. För att inte tala om att egentligen rör det sig om en enda stor perversitet som hela mänskligheten är tokig i. Och det är så till en grad, eftersom den är så till den grad tokig i sin egen förljugenhet. Och ingen annanstans är mänsklighetens förljugenhet mer omfattande. Jag får ju också säga, inte heller någon annanstans mer fascinerande än här på teatern. I den här salen torkar jag inte fingret. Va? Titta. Fuktigheten här, det är ju rena giftet för teatern. Igår, ni skulle ha haft mig igår. Jag där i Gaspelshofen när jag gjorde entré. Där föll mina ord. Oh, tungt, titta, lyssna. Här faller ju allt sönder samman. Här ruttnar allting. Här blir det mest enastående till dilettantism. Österrike. Något vanvårdat. Det är rätt uttrycket. Något tyrolskt. Det är rätta ordet.
Ingen annanstans blir konsten mottagen med sån stupiditet som här! Konst, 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 konst. Här har ni ingen aning om vad konst är för någonting. Den sanne konstnären smutskastar dig. Men den oduglige, den springer efter. Och de bugar sig alltid djupt för charlatanen. Förlåt mig, ni är... Världshusvärd. Världshusvärd, tänk. Att vara världshusvärd. Att vara världshusvärd här i Utspa. Men människa, vilken fasansfull tillvaro. Varsågod, sitt ner, varsågod, sitt ner. Säg mig, har ni vuxit upp här? Eller gifte ni er med någon från Utspa och flytta hit? Ja, jag gifte mig och flytta hit. Ni gifte er och flytta hit. Nej, men det är motsägelse. Gifte er och flytta hit. Men varifrån då? Från Garsbålsoffen. Ni får inte lov att säga på det sättet. Jag blev förtjust i Garsbålsoffen. Helt andra människor, helt andra förhållanden. Ingen grisstank. Inga illaluktande silos. Men varför? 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 Var... Titta, titta. Va? Varför? Jo, varför? Varför stannar ni inte kvar i Garsbålsoffen? Jag förstår precis. För en kvinnas skull. Det är alltid för en kvinnas skull hit i Utspa. Ni hade haft helt andra utvecklingsmöjligheter i Garsbålsoffen. Men vet, ni hade inget annat val. Kvinnan, va? Hon kommer. Ni vet, lockar till sig mannen från den vackraste trakt till den anskrämligaste håla. Allt här gör en sjuk, allt är vanskap, allt är oaptitligt. Alla barn här, de har rakitiska röster. Det är nedslående, det är förslappande, det är förintande. Och när var det ni? 46. 46. Ja, precis efter andra världskriget. Lycka för hela Europa, men ödesdigert för er. Ödesdigert, ödesdigert. I Garsbålsoffen hade jag ingen möjlighet att förtjäna mitt uppehälle efter min fars död. Inga möjligheter att förtjäna ert uppehälle. Precis som jag förlorade tidigt er far och modern lever. Nej, mamman dog. Vad dog mamman av? Ja, det var restaurangrörelsen. Restaurangrörelsen? Hur? Ja, helt utan egen förskyllan. Vi arrenderade ett café. Ett arrendatorsöde. Ett arrendatorsöde sitter kvar. Mor, det finns ingenting. Mer tragiskt än ett arrendatorsöde, mor. Varsågod, fortsätt. Ja, vi var 8 bröder och 3 systrar på 3 sängar i en fuktig och kall källare. 8 bröder och 3 systrar på 3 sängar, men herregud. Människa, då hade ni inget annat val än att gifta er till en restaurangrörelse. Så kanske blev det här Utspar er räddning. Alltså detta fasansfulla Utspar, där jag redan andra dagen skulle dö av den katolska depressionen. Det blev er räddning, de här byggnadernas hjälplöshet. Väggarna, dörrarna, taket, fönstren. Den här totala smaklösheten. Den här totala smaklösheten. Den tryggade er fortsatta existens. Människa, det är poesi. När utfodras era grisar? 6:30. Nej, det är inga problem alls, för igår i Mattikoff utfodrade de sina grisar 8:30. Men grisarnas grymtningar fördärvar hela föreställningen. Ja,
Först hade vi tänkt avbryta hela föreställningen, men sen bestämde vi oss för att spela vidare. Och vid själva höjdpunkten, då fördärvades hela föreställningen av... Ja, ärligt talat, ni ska inte skratta. Det är ingenting att skratta åt, för det, mig spelade inte någon roll. För där igår i Matikoven var jag inte speciellt uppfylld av mitt kall. Och jag tror att folk där gick och såg vår pjäs bara för att svalka av sig. Eftersom det var lika kvar där då som det här idag. Men, vad hade detta till följd för den stackars publiken? Va? Einstein-scenen, den ströks. Ja. Allt som rör atombomben, mycket avgörande saker. Då blev det ju alltså för auditoriet en viss, jag säger en viss lucka. Men det hade ju ingen större betydelse för sen. Sen gick jag framför i lån. Jag stod där mycket rent och enkelt och vi fick en ost. Jag tycker inte om ost. Hustrun äter inte ost och barnen är helt emot ost. Som min lilla familj. Vi släpar på den här jättelika osten. Ja, 143 kilo väger osten. Tynger ner bakaxeln riktigt ordentligt. Det är min dotter Sara som kör eftersom han min son. Ferruccio, han har brutit handen. Halledodarna med jävla idiot. Han ramlar ner från första våningen när han skulle gå på toaletten. Va? Ett fatalt fällsteg hade kunnat sluta med döden. Men bägge mina barn är mycket bigga. Jag mår inte riktigt bra. Är det här? Kom snart. Var har du snart? Jag ser ju ingenting där. Men jag säger det ju på den borta. Var då? Var? Va? Nej men. Här har ni ju WC på gården. Ni begriper väl att jag kan ju inte gå upp till min hustru och säga att hon ska gå ut för att gå på WC. Vill ni vara vänlig och sätta upp två pottor på vårt rum omgående? Leverknödelsoppa eller nudelsoppa. Det har alltid varit frågan oss emellan. Men om min hustru äter leverknödelsoppa på eftermiddagen, då kan ju vi andra inte spela teater på kvällen. Hon är så besynligt tystlåten också. Det var knappt att hon hälsade. Vill ni säga åt henne att den nyanlände gästen som jag uppskattar alltid en kort men vänlig hälsning. Ha? Håll mig nu inte på sträckbänken. Håll mig inte på sträckbänken. Utan fråga om vi möjligen kan få nudelsoppan nu genast. Ni förstår, det är den soppa som vi livnär oss på. Den här vägen till köket kommer. De måste bort. Med de här fula reproduktionerna på väggarna kan jag inte spela. Det här är själsdödande. Det var det. Själsdödande! Och så lokalhyra. Tillåt mig skratta. Ha, ha! Den store bruskon betalar förstås ingen lokalhyra för den här svinstian. Repetition, samling på scen, tystnad, koncentration. Alla här? Så ja, vi ska se, här kan utan vidare, Cäsar kommer in här utan vidare, det går bra här, Cäsar kommer in. Så, alltså här, ifall vi tänker oss, Cäsar med trupp kommer utan vidare in här. Så, men Napoleon får inte plats här. Ja, men det finns ju ingen, men Cäsar Napoleon sen, det kan jag inte stryka.
Det går möjligen går det utan Hitler. Utan Hitler går det väl inte här. Gick det för sig med nudelsoppan? Min fru håller på att laga till den trots att hon behövs vid korvstoppningen. Korvstoppningen? Ja, det är blodkorvsdag, ja. Blodkorvsdag? Vad menas med det? Det är den dagen vi gör blodkorv. Och just idag är det alltså blodkorvsdag här. Ja, men det tar inte lång tid att göra nudelsoppa. Jaha. Sen kommer Erna och sopar. Erna kommer. E-R-N-A kommer. Vad är E-R-N-A? Min dotter. Jaha. På blodkorvsdagen måste alla dra sitt strå till stacken. Så ni menar alltså det här är en dålig dag för oss? För alla. För alla? På blodkorvsdagen har vi inte tid med någonting annat. Har ni här inte tid med något annat på blodkorvsdagen? Men det gör ingenting. Men vad vet ni om det? Är det blodkorvsdag varje vecka? Varje tisdag. Varje tisdag? Men det går ju inte. Jag kan inte titta själv, det är hopplöst för mig. Det går inte. Ridån är trasig. Titta, den måste lagas. Titta här. Det kan man inte ha. Titta. Och dörrarna, taken, fullt av sprickor i taken. Titta. Ja, här har inte målats på över 40 år. Nej, men det syns, det behöver ni inte säga. Det här... Tavlorna, de här landskapen här, det är ju inget annat än fula fläckar bakom glas. De här tavlorna måste bort, men de här fula tavlorna på väggarna kan jag inte spela. Men titta, ser ni där porträttet bakom mig? Ett ögonblick ska jag visa er. Ser ni? Är inte det ett porträtt av Hitler? Jo visst, i alla år. Ja visst. Nej, men man måste ju titta mycket, mycket noga här innan man upptäcker att det är Hitler. Det, ja, så smutsigt är det här porträttet. Hittills har ingen tagit ansträngt. Men å andra sidan, Hitler här, han förekommer ju också i min pjäs här. Han träffar Napoleon, han spelar golf med Roosevelt på Obersalsberg. Om jag nu inte stryker den här scenen här ikväll, då kan utan vidare det här porträttet hänga kvar på vägen. Ja, det är inte dumt. Det är faktiskt genialt. Goethe får en hostattack. Bärs ut ur salen av Kierkegaard, alltså det är efter det Hitler och Napoleon gjort entré. Och ja, Kierkegaard, ni vet den där långe dansken som skrev antingen eller. Nej, av naturliga skäl säger det er ingenting. För det är ju så, kommer vi till en by så är det en imbecil by. Träffar vi en människa, då är det en imbecil människa. Det här, det är ett fullkomligt imbecilt land. Det är befolkat av fullkomligt imbecila människor. Oavsett vem vi talar med visar det sig att det är en analfabet. Oavsett vem vi lyssnar till visar det sig att det är en dumskalle. För ni påstår överallt att ni är socialister. Nationalsocialister, det man är. Ni påstår överallt att ni är katoliker. Nationalsocialister, det man är. Ni påstår att ni är människor, idioter. Det är vad ni är. Österrike. Austria. Lotrisch. Jag tycker det är som om vi gästspelade i en latringrop i Europas varböld. Allting här stinker. Ja, det här är sannolikt ett fruktansvärt återseende. Var jag än går här så vänder det sig i magen på mig. Vad som en gång var en skog, det är ett grustag. Vad som en gång var en äng, det är ett cementverk. Vad som en gång var en människa, det är en nazist. Men ovanpå det, var man än går överallt, umpa dumpa, jodelidi, jodelida, den här elektriska östalpsatmosfären som gör att en känslig människa som jag oavbrutet tvingas vara rädd för att få ett slaganfall. Den här turnén bevisar det. Det här landet, det är inte värt det papper på vilket man trycker dess turistbroschyrer. Utsbach, det kan jag säga. Det här Utsbach, det är en sammansmärgning mot mig. Sitt kvar. Ett ögonblick. Vet ni, min herre, vad detta Utsbach är? Detta Utsbach är en fälla för konst.
Ja, vi bryter här, jag kan inte mer. Jag måste... Jag, nej, visst, stopp! Plötsligt en dag så sviker kroppen. Oförbannad. Svicklet, min son här, han hade ju kunnat slå ihjäl sig. Ni förstår, här kommer man med högra armen gipsar. Först tänkte jag, nej, det här, det var ju en fruktansvärd otur. Men sen tänkte jag efter. Och så slog det mig att min son här, han spelar ju just sådana personer som har vanskapta högerarmar. Ni vet, Hitlers högerarm var missbildad, Caesars, Neros, till och med Churchills högerarm var missbildad. Alla de här så kallade stora härskarna hade vanskapta högerarmar. Och med sin gipsade arm så spelar min son de här rollerna ännu bättre än förut. För de rollerna skrev jag direkt för honom, min son alltså, denne antitalang. Liksom min dotter här, hennes roller också skrivna direkt för henne, för att inte tala om de roller min hustru spelade, denna kolossala antitalang. Så en dramatiker gör rätt i att vara medveten om det faktum att det är antitalanger, inga andra, som kommer att framföra hans komedi på scenen. Hur stora berömda skådespelarna än är, så är de antitalanger. Och ju mer fantastiska de ger intryck av att vara, ju mer berömda de är, desto mer motbjudande är deras antitalang. En begåvad skådespelare, det är lika sällsynt som ett rövhål i ansiktet. Ja, detta konstaterade Pirandello. Eller kanske det var jag själv. Nej, Pirandello konstaterar sådana saker. Själv har ju jag faktiskt ofta själv konstaterat sådana saker. Det är ganska så ibland vet inte jag om jag har konstaterat de där sakerna eller om det var Pirandello. Vad skrattar ni åt? Då ska jag betrakta det som en särskild vördnadsbetygelse av er, att ni på stora blodkorvsdagen, ni då ger er tid för konstnären, när ni borde ju vara i slakteriet för att stoppa blodkorvar, förmodar jag. Men sätt kåpet där jag sa att skulle stå där. Sätt koppen där jag sa att den skulle stå. Raska på. Nej, men kofferten med masker ska inte stå där. Kofferten med masker ska alltid stå här. I stolen då har jag sagt. Hopp, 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 hopp. Raska på när jag säger till. Raska på, gör som jag säger. Hopp, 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 hopp. Titta nu här. Titta. Kofferten är alldeles fuktig. Maskerna tar skada. Det här kvava, fuktiga kvava vädret skadar maskerna. Vill ni vara vänlig och öppna kofferten? Min son är krympling. Nu har dessutom den dumskallen gått upp lite. Krympling! Sara? Hur ser du inte att din far är våt av svett? Ser du inte det? Han hade svårt av svett. Hjälp mig, din far. Varför har ni låtit mig sitta här? Varför har ni lämnat mig ensam här? I den här fruktansvärda lokalen. Här håller jag på att dra på mig en dödlig sjukdom. Övergiven av alla sitter jag här. På den här alltför hårda stolen. Med den, titta på den. Där, med den där. Titta på honom. Med den världshusvärden som enda sällskap. Här ser ni. Titta. Det är tacken man får. För att man avlat barnen. Fostrat dem i decennier. De överger en! Det där löjliga armbrottet, det var ingen anledning för dig att vara helt oduglig. Men ta av mig dem då, Ta av mig skorna, allt gör ont överallt, alltid, överallt. Ja, mer så är jag mer. Så, gör som i Garspolshofen, mitt barn. Gör som i Garspolshofen. Uppifrån och ner, nerifrån och upp. Gör som i Garspolshofen, så där är jag, mitt barn.
Vad håller du på med? Vad håller du på med? Lägg genast ner masken i kofferten igen. Vad tar du åt dig? Hålla Cäsarmasken framför ansiktet på den där. Lägg genast ner masken. Lägg genast ner. Lägg ner masken. Lägg ner masken i kofferten. I kofferten. Stäng kofferten. Stäng kofferten. Stäng kofferten. Stäng. Stäng kofferten. Vad är det? Varför står ni så flina? Vad står ni där för? Titta på. Vad glor ni på? Varför stirrar ni på mig? Nej, förresten, förlåt mig. Förlåt mig! Stanna kvar. Kom. Det är här. Allting här går mig på nerven. Allting går. Så ligger det till här. Vad heter det här? Utsbach. Så ligger det här. Förlåt mig nu. Förlåt mig. Jag brukar väl aldrig uppföra mig så här. Nej, så här brukar jag aldrig uppföra mig. Jag brukar aldrig uppföra mig så här. Jag gör inte det. Det är när det är så här kvar. Tänk om du någon gång kunde ta. Offer för våra passioner. Det är vi ju alla. Oavsett vad vi än gör, så är vi alltid hela livet igenom offer för våra passioner. Passioner. Förstår du? Ja, vi är dödssjuka. Men vi beter oss som vi hade evigt liv. Vi har ju kommit till slutet. Men vi uppträder som om det alltid skulle fortsätta så här. Sara. Omin. Min lilla Ferruccio. Mina barn. Ni kan väl stå på min sida. Ja, det kan du väl. Sara. Kom hit, Sara. Fortfarande lika jävla dum. Och din mor? Har hon läst på sin text? Ja, förmodligen var det inte bra den här gången heller. Modern har aldrig varit bra. Hon har aldrig begripit ett jävla dugg, modern. Men hon, modern, har satt ett, säger ett. Vackert barn till världen den. För här. Här har vi. Aj! Har vi den verkliga borgaren? Kommer du ihåg? Egentligen är väl teater inte någonting för mig. Det sa han till mig. Min son! Skulle du vara min son? Du har ju inte en aning om vad poesi är för någonting. Vad fantasi. Vad intellekt. Vad kreativitet. Min son! Va? Min son, för jag älskar dig i alla fall. Kom, min pojk. Kom, jag älskar dig. Det vet du ju. Kom, min man. Ja, min lille dotter Matte. Du är ju min största besvikelse, det vet du. Men du har aldrig gjort mig besviken. Vet du om att du är den jag har störst nytta av? Det är ni två, mina barn och jag. Det är vi tre. Hela världen, vi tre. 1, 2, 3, 4, 5. Nudelsoppan kan serveras, min herre. Jag ber dig servera den varm. För det mesta brukar den vara ljummen. Förstår ni inte? Världen är grym. Den skonar ingen. Ingen. Den som tror sig kunna fly, blir genast upphunnen. Allas vårt mål, det är slutet och olyckan. Nå? Har du snyggat till perukarna? Ja. Har du lagat skorna? Mm. Vi får inte mötas, vi får aldrig mötas i vår intensitet. Aldrig! Idag spelar vi hela pjäsen! Eftersom det är just här stryker vi ingenting. Hostar din mor fortfarande?
Hon hostar fortfarande. Alltså, hon hostar när hon läser sin replik också. Ja, alltså, bara hon inte läser texten som igår i Gaspolsoffen. Det var som man höll på att gå upp i limningen. Jag vet att ni bägge två, ni konspirerar mot mig. Ja, du är på min sida. Men du har överseende med din mors konstnärliga fadäser, hennes konstnärliga oförmåga. I varenda mening hon uttalar märkt att hennes far var murarbas. Att var murarbas är ingenting att skämmas för. Men att denna murarbas som var hennes far än idag gör sig påmind i varenda mening. Det är skändligt. Nej! Men faktum är att vi på alla skådespelare, oavsett vilka det är, alltid, alltid märker vad deras fäder var. Och det är det som är så deprimerande, mina barn. Tyvärr. Tyvärr. För man märker förbannar mig inte på någon av er två att er far, det är den store Bruscon. Det här, det är den största skådespelare som någonsin har funnits. Nej, mina barn, ni är bägge två födda till massage. Ja, ni skulle fan ha blivit massörer. Massage? Ja! Skådespelarkonsten? Nej! Och naturligtvis, det var jag som lärde er ge massage. Hon, Mona, du är värdelös. Också när det gäller att ge massage. Så är aj! Hjälp mig. Ah, ah, sa jag så. Jag tar långsamt. Följ benet. Långsamt, mjuk. Det här är ju vad man behöver för ett uppträdande. Det stimulerar fantasin. Känner ni? Känn vad det doftar. Hjälp mig upp. Akta ryggen. Hjälp mig upp. Aj. Hjälp mig. Nå, är den nu riktigt varm? Den är alldeles varm. Nudelsoppa. Räcka på! Hopp. Sätt igång. Fortare. Hjälp er gamle skröpliga far till bordet. Hjälp mig till bordet. 1, 2, 3. Så, hej! Så. Och en stol. Hopp. Alltså. Till slut. Ingen människa vet varifrån den här soppan kommer. Förmodligen kommer den från dammen. Men det kan ju göra detsamma varifrån den kommer. Denna nudelsoppa. Här. Vad sa du? Mor är här. Var är hon? Där. Jag ser den inte. Där borta är mor. Ja, ser man på. Det är en alldeles utmärkt soppa. Så god soppa har vi inte fått på länge. Sätt dig. Sätt dig. Vad står du där för? Vem väntar du på?
Sara här har rapporterat att du förstörde min text med din hosta. Det hade blivit trevligt ikväll. När jag hade tänkt ge någonting i stil med en galaföreställning. Du hörde alldeles rätt. Någonting i stil med en galaföreställning i den här förtjusande byn. Våra barn, du. De tänkte en gång gå till dammen. De följde en blommig skylt där det stod till dammen. Och de hamnade på en sophög. Botsbach, Botsbach! En sån här god soppa har vi inte fått på länge, en sån här underbar nudelsoppa. Men ät då, ät, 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 ät. Med låg röst, mitt barn. Om vi inte besitter skönheten och anden är alltigenom sjuk och vi är medellösa ända in i själen. Förstår du? Du talar så lågt så du tror att de inte kan höra dig. Men det är fel. För den som talar perfekt, han hör man. Också när han talar så lågt att han själv tror att ingen hör honom. Får jag se på det en gång? Sätt igång, börja. Om vi icke besitter skönheten och anden är alltid genomsjuk och vi är medellösa ända in i själen. Nej, inte riktigt så. En gång till. Å ena sidan, så som du gör det, otvunget. Å andra sidan, med den största förståelse för konsten. För konsten, du vet vad jag menar. Får jag höra det? Om vi inte besitter skönheten och anden är alltid genom sjuk och vi är medellösa änden i själen. Nej, men begriper du inte? Lågt. Å ena sidan otvunget. Å andra sidan med den största förståelse för konsten. Du vet vad jag menar. Får jag se? Får jag se? Får jag se? Får jag se? Om vi inte besitter skönheten och anden är alltid genom sjuk och vi är medellösa änden i själen. Nej. Nej, alltså du förstår, vad som saknas, vet du vad det är? Det är andakten. Den andakt med vilken du måste säga det här. Om vi inte besitter skönheten och anden är alltigenom sjuk och vi är medellösa ända in i själen. Förstår du? Stilla. Andäktigt, mitt barn. Nu får jag se på dig. Nu gör du det. Nu kan du det. Gör det.
Om vi inte besitter skönheten och anden är allt genom sjuk och vi är medellösa änden i själen. Detta är omöjligt. Det är som om du inte hade lärt dig någonting. Du är ju inte ett dugg bättre än den dilettantism som råder överallt idag. Precis vad jag sa! Folk! Folk, de kan överhuvudtaget inte tala längre. På våra mest berömda teater talas idag på ett sätt som är hårresen. Förlåt mig, gjorde jag det illa? Förlåt mig, men ibland så tycker jag du tar efter din mor i allting. Efter föreställningen kommer du till mig. Vi repeterar den här texten. Om så klockan är 2 på natten. Ingen pardon. Av den här Ferruccio begär jag inget storslaget. Men begriper du inte? Av dig. Kom. Jag begär alltid. Alltid. Begär jag det storslagna av dig. Alltid. Kommer du ihåg när du var liten flicka? Kommer du ihåg det? Du vet när vi gick ut tillsammans till oss och du satt i mitt knä. Jag fick... Och jag frågade dig, vad är din far? Och du viskade mig. Precis så där bakom örat. Du viskade, vi tar en gång till. Vad är din far? Vad är din far? Säg det, säg. Herr Bruscon. Varför gör du så? De där fräckheterna kommer att stå där dyrt. Jag tål inte att man säger emot mig. Vägrar lyda mig. Så jag, kom. En gång till. Vad är din far? Säg nu vad din far är. Säg vad din far är. Säg nu vad han är då. Du tiger. Odugling. Antitalang. En gång till. Säg nu. Vad din far är. Säg det. Kom till mig. Säg, vad är din far? Vad är din far? Den största skådespelaren genom tiderna. Och det var det. Det är det jag alltid vill höra. Det är det jag vill höra. Mm. För när allt kommer omkring har ingen av er har sagt det till mig idag. Ingen. Hur vore det om du skulle ge mig någonting att dricka? Ser du inte att jag håller på att förgås av törst? Medan er mor gör det bekvämt för sig där uppe genom att låtsas hon är förkyld. Kanske har de mineralvatten här. Se så. Så lumpet av henne. Att jämt låtsas lida av en sjukdom som hon inte ens har. Jag behöver väl ingen läkare för att konstatera att du är helt frisk. Hysterisk, det är vad du är. Låtsas hosta. Astma. Teater! Er mor, hon har en enorm repertoar av sjukdomssymptom. Men ni kan... Men när ni kommer... Ni kan väl vara glada? Ni kan ju vara glada, vara glada. Ni har ju mig! Ni slipper kvävas i ett helvetes äktenskap! Vad gör du? Vad i helvete gör du? Nej, korgen ska stå där jag sa att den skulle stå. Sätt korgen där jag sa att den skulle stå. Sätt den där, nej, där har jag aldrig sagt nej. Ja, där borta. Nej. Där borta sa jag. Ja. Där borta sa jag. Åh, herregud, det är så kvavt. Å ena sidan är det kvavt, å andra sidan känns det som jag skulle frysa ihjäl. Nå, har ni varit och talat med brandchefen angående ljuset med nödutgångarna? Nej, inte. Men varför inte det? Jag har ju sagt att det viktigaste av allt är ljuset vid nödutgångarna. Gå nu, säg att jag har skickat er och säg att det rör sig om det viktigaste av allt. Eller hur, Sara? Eller hur, Ferruccio? Vi spelar väl inte om vi inte får släcka ljuset vid nödutgångarna. Gå nu. Vi förlorar bara tid. Åh, min kvinna, vad har ni nu till kvällsmål? Ni måste ha ett varmt kvällsmål. Ni har ett riktigt rejält skådespelarkvällsmål. Vad har ni för något fantastiskt att erbjuda. Oxkött med pepparrot. Makaroner med köttsallad. Och det kan ju hända att jag inte kan bestämma. Är det sant att er lilla dotter ser mycket illa på ena ögat? Ja, hon har grön starr. Är det sant? Ja. Har barnet grönstarr
Usch, vad fasansfullt, för det måste man ju operera. Doktorn säger att du måste opereras. Jag blir alldeles stumgröns där, måste man operera. Och till hon den där lilla, hon var ju så duttig på att hjälpa till i köket, lilla duttebatte. Ja då. Ja. Ferruccio, Ferruccio, min son. Titta på din lekkamrat. Ser du på henne? Kan du tänka dig? Hon har grön starr. Det måste man operera, Ferruccio. Dra för i dån, Ferruccio. Dra för i dån, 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 dra för. Raska på, hopp, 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 hopp. Dra från ridån, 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 dra från ridån. Kan du ställa dig bakom ridån så jag får se hur det ser ut när du står bakom ridån och ridån drar för. Hopp, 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 hopp. Dra för ridån, dra för ridån, dra för ridån, dra för ridån, dra från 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 ridån. Ser du? Så kan man också göra. Det behöver inte vara så där ryckigt som igår i matikoffen. Dra för ridån, dra för ridån. Dra för ridån, sa jag. Men gör som jag säger då. Sen drar du från ridån med samma. Dra från långsamt, men inte för långsamt. Dra från ridån. Hur tycker ni det skulle se ut om ridån gick upp och där framför er står den aristokratiska Lady Churchill och petar näsan? Nej, inga skämt. Vilken... Det var bara en idé jag fick eftersom du står här och petar näsan, mitt barn. Vi får väl, ja, eller hur? Vi får alla möjliga små idéer, men lär dig, de flesta är löjliga. Dra för ridån! Dra för ridån! Dra för ridån! Dra för, dra från ridån! Tack för sällskapet, mina vänner. Tack, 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 tack för sällskapet. Dra från ridån! Dra från ridån! Dra från ridån! Dra från ridån! Titta du, ser du på din syster, hon här, som... Hon står och räcker ut tungan åt mig. Du står och räcker ut tungan åt din far, vet du vad det är? Det är en billig effekt för att göra mig förargad, inte sant? Jag kan tala om för det sånt där, rör mig inte i ryggen. Ferruccio, min son, vill du vara vänlig och dra för i dån så jag slipper se det här fula barnet? Dra för i dån! Rummelkvelle! Mineralvatten! Vad är det här? Det är vanligt vatten. Vattenledningsvatten. Här i Utsbach, där allt är förorenat. Allt här är en enda kloak. Mineralvatten, sa jag. Mineralvatten på flaska och du vågar ge din far helt vanligt vatten. Öl då åtminstone! Öl! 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 Hopp, kom, kom, kom! Hopp, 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 hopp! Ah! Ah! Kom där! Hopp, hopp, hopp! Öl, öl, öl! Titta här! Vad är det här? För du tycker stå kvar, stå kvar, stå kvar, sa jag! Vad är det? Vad är det? Öl! Detta är rena döden för vår komedi. Om ni tar ett glas öl på eftermiddagen, då är ni inte i stånd att uttala en enda mening på kvällen. Vänd dig om! Ja, ja. Du går ut och köper 3 eller 4 flaskor mineralvatten åt mig i speciaffären. Ja, det är min. Ja, men ge dig ju vän. Mineralvatten. Åh, mitt barn. Så skönt, min vän, så skönt. Att få vara ensam med dig när alla de här hemska människorna har gått sin väg. Förlåt mig. Du förlåter mig. Så. Vet du att jag oroar mig så för mitt hjärta? Jag har oroat mig för det hela tiden. Kom, ska du känna. Kom, kom. Din mor påstår att hon är hjärtsjuk, men egentligen är det jag som är det. Vet du att bara du och jag, vi kommer till Rouen. Tänk när du och jag, vi kommer in i Rouen. Vet du vad du ska få då? Då ska du få den där balklänningen. Den där röda. Som du alltid har drömt om. Vet du att Rouen, det är en höjdpunkt. Det är en höjdpunkt. Känner du? Och sen går du och jag ut tillsammans. Oj. Och så menar
Du måste väl säga att jag är en klassiker. Vet du att snart kommer det som hittills bara varit din och min hemlighet, det kommer att bli känt över hela världen. Jag säger, vad är Goethe egentligen? Vet du att, kom, du sitter i mitt knä. Här. Vet du att bara på mitten i scenen här fick jag arbeta i 8 månader. Din mor, hon har aldrig begripit varför jag stängde in mig i mitt rum omkring 8 månader. Avstod från ert sällskap under hela den här tiden. Men kan du tänka dig 8 månader bara på mitten i scenen? Du måste lära dig, tro mig. Stor konst. Det är en fruktansvärd process. Vad har du fått tag på de där flaskorna? Av värdshusvärdinnan. Av värdshusvärdinnan. Va? Det här, det ska du få sota för. Tänk på den där. Va? Din syster ger mig ljummet kloakvatten från Utsbach. Tack. Det! När de till och med har römerkvälle här. Vad ligger du där för? Gå nu. Gå! Gå över din monolog, du är den svagaste punkten i hela mitt pjäs! Försvinn härifrån! Så är mig skön. Så skönt. Att få vara ensam med dig. Va? Förstår du? När alla de här hemska människorna som gör det så rasande förtvivlade och dragit åt helvete. Vet du, min dotter, kan du tänka dig, min dotter, hon blir mer och mer lik sin mor. Va? Och det var det jag alltid var rädd för. Att hon skulle bli likadan som kvinnan som födde henne. Du är så jävla tung också! Vad konsten anbelangar här, så har vi aldrig behövt kvinnorna. Kan du tänka dig att vi skulle tala med din mor om Schopenhauer eller Kant? Nej du. Hopp. Här. Bara en bildad människa är en människa som jag uppfattar det. Inte enligt den allmänna uppfattningen. Min son, varför läser du inte det jag säger åt dig att läsa? Det gör du inte alls. Varför tänker du inte det jag säger åt dig att tänka? Svär! Nej! Svär att du från mig idag kommer att tänka det jag säger åt dig att tänka. Ja, jag svär. Vad gör du? Det här är ju allvar. Du ska ligga utåt. Utåt, rakt fram. Det är det. Jag svär. Så ja. Svär du, Schopenhauer. Jag svär. Ja, fan. Jag svär. Det dömar sig inte. Redan i Åsnabryck fick jag dig avlägga eder. Det känner ingenting till. Jag klättrar på stegar, det kan du. Göra rent med fönstren, det kan du. Köra bil, det kan du. Tut, tut, bap, bap. Hantverkare, idiot. Fortsätt bara. Men ja då! Jag ville ha ett geni, du! Ja! Och vad fick jag? En god människa! Thank you.
Att irritera är vad det går ut på. Vi är inte till för att vara vänliga mot folk. Teatern är ingen vänlighetsinrättning. När Metternich kommer in kan Lady Churchill utan vidare ha hatten på sig fortfarande. Hon tappar den först sen hon har satt sig. Och du, det tycker jag Sara har klarat riktigt bra. Hon sätter emellertid genast på sig den igen. Metternich är förvirrad eftersom han tänker på Sara Nikolaus. Metternich hjälper henne med hatten. Det tycker jag jämt du är en aning för långsam. Ja, ja! Å ena sidan är du för långsam. Å andra sidan så har du för bråttom. Metternich talar inte upphetsat utan snarast lugnt. Och naturligtvis är han med hänsyn till det faktum att Lady Churchill vet att Saran har skickat den där depeschen till Napoleon i absolut idealisk sinnesförfattning. Inte nu, idiot! Vill du vara vänlig och läsa upp den där monologen, du vet, där Napoleons karaktär framgår fullt tydligt. Jo. Jag tror att det är absolut nödvändigt. För dig är ju rena bagatellen. Men du förstår, jag skulle känna mig lättad om jag får höra den där monologen. På sätt och vis är ju allting en kompromiss. Allt klart, sätt igång bara. Varsågod, varsågod. Ska jag stå? Nej. Sitta. Naturligtvis, dubbelidiot, stå. Nej, du är skådespelare. I mitten här, det gyllene snittet där. Det förflutna är det bestående förflutna. Allt klart, sätt igång bara. Sätt igång. Men vi kamrater, vilka förhandlar vi kamrater, inte utan dessa... Hörde jag, vilka kamrater? Jag sa ju från det förflutna i det bestående förflutna. Det bestående är det förflutna. Nej, tvärtom, Ferruccio, tvärtom. Det förflutna är det bestående förflutna. Jag sa ju därifrån. Därifrån? Nej, därifrån. Därifrån. Ja, därifrån i texten. Alltså därifrån. Ja, där. Och sen... Givetvis, förstår du, med högburet huvud, givetvis. Högburet huvud, givetvis. Ja, men det står ju inte i min text. Det var ju vad jag just nu sa åt dig. Jag får se, hur ska det se ut? Jag får se. Idiot, det ska... Det är så. Och så. Och så in med den där, det är kallt där. Och den ska upp och så, upp i kragen och så. Det är på hösten, Ferruccio. Glöm inte det. Det är skördetid. Den måste ut för spaden. Nej. Å andra sidan får det ju inte märkas. Åtminstone inte här. I Madrid. Där scenen utspelas. Tystnad! Prado öppnar. Förstår du? I bakgrunden skiftar träden i... Lila? Nej! I Retiroparken färg. Å ena sidan måste du veta om det. Å andra sidan fullkomligt strunta i det. Förstår vad jag menar? Ja. För i England har ännu ingenting påverkats av katastrofen. Så ligger det ju till. Dina erfarenheter har du så att säga gjort i Tyskland. Tänk bara på Schopenhauers parerga. Det är liksom en sån här Nietzsche-effekt. Och det var ju det jag ville uppnå genom att låta Lady Churchill tappa hatten. Just i samma ögonblick som Metternich gör entré. Allt klart, så ska man. Börja! Det förflutna är det bestående förflutna. Nej, men som du står. Du måste ju lägga ner mycket, mycket större betydelse i en sån replik. Mycket mer engagemang. Vad ska jag ta för text? Jo, det är som om du skulle komma in här och jag skulle stå. Titta på mig. Titta, jag skulle komma så här. Eller du skulle komma så här. Pappa! På
påven kommer på te klockan 4. Förstår du? Alltså, som om påven med kort varsel anmält sin ankomst hit. Hit? Ja, vad fan annars? Allt klart sett, gubbe. Pappa! Det förflyttar ni bestående! Rent, friskt! Pappa. Det är inte pappa, utan allt annat. Allt klart sett, gubbe. Det förflyttar ni bestående, förflyttar! Nej! Det är inte en gungande... Du ska ju ha alltså en manlig mystik och likväl en frisk fysik. Mm. För, titta, pappa kan det där. Du kommer in bara så här, pappa, vad fan säger jag pappa för? Nej, så här. Det är förflutna, det är det bestående förflutna. Ja, jag satt den. En gång till, får jag se. Sätt jag bara, allt kram. Det är förflutna, är det bestående förflutna? Varför skakar du på huvudet? Jag skakar inte. Du skakar, hattnålen har du ju redan tappat. Hatten har hon ju redan. Han har ju redan satt sig, det sa jag ju. Han har ju sett dig, han sitter redan, det sa jag ju. Han har ju satt sig. Det här är ju anglosaxisk komedi. Alltså det förflutna. Det är inte bestående förflutna. Allt klart, sätter jag bara. Tystnad! Sådär ja. Där har du det. Typen är klar. Allt klart sätter igång början. Vadå? Förstör inte allt. Tapsa i soppan. Allt klart sätter igång början. Vadå? Samla dig. Tänk på vad du gör. Det är ju en man. Det förflutna är det bestående förflutna. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Just med tanke på det här så borde du ha läst Spinoza. Det är en absolut brist. En gång till, allt klart, sen kan bara samla dig, koncentration, allt sammans på samma gång. Kom igen, upp! Det förflutna! Är det bestående förflutna? Nej, vilket minne. Alltså, du måste lära dig. Lär dig nu. Tänk så här. Du blir aldrig bättre. Det är liksom, var du än kommer, var du än går, ska du se framför dig. Du blir alltid sämre. Och sämre. Och sämre. Usch ja. Nej, vi får inte acceptera några försummelser. Vet du, min pojk. Aj. Vet du, det var i natt, ja. Hon var väl vid, vi är 2:20, 2:30 tiden på natten, så väckte jag din mor, du vet. Och vi gick än en gång igenom den här hälsningsscenen. Det blev inte heller bättre. Det är väl det här kvarma vädret. Det är inte bra för teatern. Hur det åskar? Ja. Vad skönt. Jag blev så rädd. Så då kanske du blir svalare sen ikväll efter oss. Vad konstigt. Vad fantastiskt. Vet du att ofta jag tror att jag är Schopenhauer. Ja. Schopenhauer är Bruskon är Schopenhauer. Det är väl på nytt födelsetanken. Ja. Det är väl en intellektets homosexualitet, förmodar jag.
Givetvis först lossnar hatten hon. Sen tappar hon hatten. Först lossnar hatten hon, givetvis sen tappar hon hatten. Allt klart, sätt igång bara. Allt klart, sätt igång. Ja, kom då, allt klart, sätt igång bara. Det är förflutna, är det förflutna? Nej, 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 nej. Jag är inte alls nöjd med det här. En tanke slog mig, jag vet inte vad du tycker. Jag har ingen. Men vad tycker du? Hur vore det, tycker du? Om vi skulle ta och stryka allt ditt. Alltså då blir ju förstås din stora, du vet den här livsavslöjande monologen. Den blir så här. Vad var bättre rätt fara du gör väl? Det är bättre. Det är en absolut förbättring. Eller hur förut? Allt klart, sätt igång bara. Kom då, kom då, kom. Vad är det? Kom då. Det förflutna. Nej, men stryk det, sa jag, stryk det. Stryk? Nej, stryk det förflutna. Stryk? Jag stryk det. Har på med den i faran över. Ja, det satt det ju. Visst, allt klart, börja. Din jävel. Här mördar jag det jag själv skrivit med berått mod. Men min komedi här, den håller förstås. Också under de vidrigaste omständigheter. För folk, de måste ju höra det vi säger. Men de ska inte höra för mycket. Folk, de måste ju se det vi visar. Men de ska inte se för mycket. För liksom i all stor dramatisk litteratur lever min komedi på ordet. Det är efter den här kvällen kommer jag inte kunna röra mig. Jag som känner mig så frisk och duktig när vi lämnar Gaspols hof. Det känns som om jag skulle möta döden här i Utsbach. Håll om mig då! Vi gör vårt yttersta! Det begriper ingen! Hela vårt liv uppträder vi! Men inte en enda människa förstår oss! Aj! Frivilligt gick jag in på den här straffanstalten. Statlig skådespelare. Turnéteater. På sätt och vis har jag ju alltid avskytt den här så kallade fina teatern och framförallt folk som går på den fina teatern. Ge dig iväg härifrån, jag behöver inte. Försvinn härifrån. Men jag vill vara ensam. Försvinn härifrån. Talanglösa yngel! Historisk konstellation. Och så Churchill som den förenande länken.
som dras till dig. Det är den där evinnerliga hostan. Salen fylls. Det är besynnerligt korta människor. Besynnerligt korta och tjocka människor. På sätt och vis har jag ingenting emot de här hålorna. För ni måste lära er att vilja är att kunna. Sara. Sara, du har inte putsat mina skor. Putsa dem, illa kvickt, illa kvickt. Nej, inte var feg. Aldrig, aldrig var feg. Du skulle putsa skorna, inte krossa fötterna. Knäschbläst! Men ingenting intresserar ju oss. Va? Ingenting förutom vår konst. På det här sättet undslipper vi den statliga teaterns förfall. Aldrig mer på en statlig teater. I kör efter mig. Aldrig mer på en stad. Madame Curie var polska, glöm inte det. Jag tycker inte om det polska folket. Men Madame Curie har jag alltid älskat. Och du spelar henne inte så jag kan älska henne. Men Madame Curie ska du aldrig få fördärva för mig. Det är en historisk gestalt, en alldeles storartad historisk gestalt. Får jag se på det? Får jag se på det? Du är slarvigt sminkad. Just Madame Curie kan ha mycket mer svart färg runt ögonen. Ge mig sminklådan. Mer svart färg runt ögonen. Jag vet. Du är rädd för den svarta färgen. Men det är ju äckligt, va? Att jag ska behöva stå här, lägga mer svart färg i ansiktet på dig. Ja, hosta. Jag är inbillad. Hypokondrisk hosta. Mer. Atomåldern. Kära du. Hela atomåldern måste synas i det här ansiktet. I stort sett världens undergång i ditt ansikte. Madame Curies ansikte måste vara alldeles svart. Och det har jag alltid sagt. Jag förstår inte att du inte gör som jag säger. Du kryper till sängs för mycket. Knappt har vi kommit fram till någon by förrän du kryper till sängs. Inte sant? Men jag tvingas göra allt arbete. Vet du att det förlöst osämt? Stramt bakåtkammat. Så är jag ju igen. Du är ju rufsig. Mycket stramt bakåtkammat. Madame Curie var ful. Jag vet mycket väl, du vill vara vacker på teatern. Men då får du inte spela Madame Curie. Nej, det får du inte. Någon pompadour har jag inte med i min pjäs. I min pjäs finns det inte någon kurtisan.
för när allt kommer omkring. Det här, det är ingen horpjäs. Det är en klassisk pjäs. Men om... om jag kunde ge dig liv. Tyvärr är du lika stel som när jag träffade. Jag skulle få dig att slappna av, det trodde jag. Vilket misstag. Men Madame Curie var också stel som en pinne, ytterst långtråkig, charmlös egentligen. Det var bara det att hon klöv atomen, och det enda du klyver, det är våra nerver med din hosta. Om vi tittar här, kan se borgmästaren här. Borgmästaren är här för att se på pappa. Och en skolklass. Det är min skolklass. Hela tiden känner jag den här genomträngande doften av svinstia. Det var så egendomligt vanskapta människor. Utomordentligt intressanta missbildningar. Och så jag då. Jag. En förlamad person i rullstol. Nej du. Inte ett så slappt ansiktsuttryck. Nej. Det strider nämligen mot Metternichs intellekt. Lär dig. Metternich. Han är den största. Det känns ju som jag skulle möta död. Här är en skam för teatern. Och du, du är en skam för ditt kön. Du är min proletärflicka. Vet du det? Du är min älsklingsproletär. Salen fylls. Hon är 27. Här är nästan 100 personer. Vet ni att i nästan hela mitt liv har jag lidit av att behöva vara skådespelare. Jag har det. Men om vi inte plågar oss själva uppnår vi ingenting. Det är väl ett plus för oss att vi inte anklagar någon. Bara oss själva. För egentligen, vad är det här? Det här, det är faktiskt ett livslångt behov av att anklaga sig själv. Shakespeare, Goethe, Bruscon, det är sanningen. Salen är tom. Det är tomt i salen.
alldeles tomt. Kära far. Som om jag hade anat det. Thank you.